God morgon allihopa, hoppas ni mår riktigt bra. Nu står vi utanför mig här i Norrköping. Och som jag sa så hade jag en överraskning till Joakim. Vi ska åka upp till Rix FM i Åre och kolla in detta. Det är inte varje dag man har en navigator, en limousin utanför sin lägenhet på morgonen. Det här är helt sjukt. Och ett stort tack till limo.nu från Örebro som åker hela vägen till Norrköping och sen ska ta oss hela vägen till Åre och sen hem igen. Helt sjukt. Just det, jag kom på att jag måste vänta på Emma och Järre för de är grannar med mig. Så ja, vi väntar in dem och sen åker vi till Jocke och Jonna. Välkomna. Tack så mycket. Jag glömde nästan av er. Ja, jag vet. Jag stod och väntade på det. Nu är vi uppe tidigt för vi ska nämligen upp till fjällen idag. Jag har spelning på Rix FM. Men det ska bli skönt faktiskt. Sjukt skönt att komma iväg från huset lite. Det behövs verkligen nu. Vi har liksom inte vanlig säng och vanliga sovrum och ingen tvättstuga och vi motionerar inte som vi ska, äter inte som vi ska. Alltså allt är kaos just nu. Nej, vi äter riktigt jävla skitmat. Ingen träning. Så det ska bli skönt när det går ju framåt i huset, vilket är så sjukt positivt. Så det är bara att bita ihop, hålla ut, göra det bästa av det bästa och vara positiv. Ja, men exakt. Vi försöker göra det bästa av situationen. Men vi har kommit fram till att när vi börjar komma i ordning, då ska vi ha ett kostschema. Vi ska ha regelbunden träning. Vi ska ha... Vi ska ha rena kläder. Ja. Det är ju självklarhet kanske. Men jag tänkte vi sticker upp och gör oss i ordning lite. Då är ju den packad som tur var. Ja, jag vaknar innan fåglarna idag. Det är alltid något. Nej, men vi sticker iväg. Jag antar att vi delar väska eftersom det bara står Mrs. Lundell på den. Samåker vi? Ja, men jag gillar att samåka. Det blir billigare så. Då har vi låtit ansvaret här till dig då. Ja, hörde du vad jag för? Det är du som är ansvarig designer här nu när mamma och pappa är borta. Nej, men jag ska vara kvar här några timmar och bara se till att snickarna kommer igång så syns vi på måndag igen. Det gör vi. Puss på er. Kommer sakna dig. Ja, med dig. Bra så. Ha det bäst, Joss. Puss. Spela som fan. Daniela alltså. Vad är det här? Eller jag ser ju att det är en limo. Vad fan, 9,5 timmars resa i en limo. Och sen smackat dit mitt namn på den också så alla vet. Nej. Fan. Tror du han är nöjd nu eller? Ja, han kommer bara, kolla vad jag har fixat. Nej, men det är jättegulligt av honom. Supersnällt verkligen. Men så typiskt. Men en limo, 9,5 timmars resa i en limo. Jag hoppas att det finns golfbana med tanke på hur stor den är. Jag har aldrig sett något större liksom. Ja, men ska vi dra utåt? Ja, det är dags. Det är dags. Nu är vi utanför Lundellhuset så vi går in och kollar om Jocke och Jonna är vakna. Vad fan, är ni redan redo? Kolla vad nöjd den är. Smällen där. Ah, visa. Är du nöjd? Jag är nöjd. Vad är det som står där ute? En limo. Ja. Vem har fixat den? Mi. Ska vi dra eller? Vi drar. Hej då Fluffy. Du får inte följa med. Du får vara hemma hos Alex. Jag vill också ha puss där. Jag vill också ha puss. Ja, nu vart det lite intensivt. Nu vart det från pusser till något helt annat. Syns vi när vi kommer hem? Sköter nu. Inte kissa i nya sängen. Nej. Ja, nu sticker vi.
flyger, jag flyger! Låt mig flyga! Flyg! Jag flyger! Flyg! Då har vi tagit lite paus och stannat här och ja, Jonna, ni ska få höra här. Jonna, vart är vi någonstans? Ja, men jag tror att vi är i Norrland. Jag har ingen tidsuppfattning för jag har ju legat och sovit. Nej, du sa till och med vilket landskap har vi? Ja, men Norrland, Lappland. Lappland? Vet du hur högt upp det är? Ja, det vet jag, men vi har ju åkt jättelänge. Ja, vi har suttit i bilen nu i typ 9 timmar. Men Jonna, vi är i Mora. Vart ligger det? Dalarna typ. Yes! Ja. Mitten av Sverige. Vad gullig det är, Lappland. Ja, fan, vi har åkt jättelänge, det är det enda jag vet. Och jag har sovit, så jag, ja. Hur tror du det går för Joseph hemma? Jag tror det går superbra. Tror du gör det? Jag tror att han gör väldigt mycket sjuka saker när vi inte är där. Uh-oh. Vi går över och kollar lite vad de har hittat på där hemma. Vad funkar en sån här nu då? Nu ska vi se här. Titta noga här. Var är knapparna? Ah, men titta, vi spelar in. Okej, det här är oskulden för mig. Hej allihopa, det här är oskulden för mig. Jag har aldrig hållit en sån här kamera tidigare. Men nu är det så här att Jocko och Jonna är i Åre och kör sitt race där. Och då är det naturligtvis så att det är jag och Alexandra som är bas här nere i huset. Och vi har helt andra planer än att jobba idag. Vi ska gå bort till Alexandra och höra. Jag tror att hon ligger inne med en och annan ball i det. Vad? Jag har lite bra idéer, jag tänkte du ville lyssna lite. Du har bara idiotidéer. Jo, men om du bara vill lyssna lite grann på mig. Du är inte viktig. Får jag komma ut? In? Oh, men kan inte jag få komma in lite? Ut. Okej. Okay. Hej då. Hej, hej. Okej, okay, allihop. Efter lite tjatande så fick jag ju naturligtvis komma in till Alexandra. Och då ska ni veta att Alex är en väldigt varm och snäll person egentligen. Ibland så. På halvtid. Ja. Mm. Men om du inte sköter dig. Ja, då blir det en elchock direkt. Du... Vi är ensamma hemma. Eller inte riktigt helt ensamma hemma. Hantverkarna är ju här, men Jocke och Jonna är ju i Åre. Tänker du på samma sak som jag? Jag är rädd för att jag tänker på en grej och du tänker på en helt annan grej. Inga snuskiga fantasier här. Ja, men det är inte alltid snuskiga fantasier. Okej. Nej, men... Tänker du på samma sak som jag? Party. Party! Party, party! Woo! Nu tar vi över huset på vårt sätt. Exakt. Och hörseln. Okej, mina fågelungar, skynda er ner. Jocke och Jonna har lämnat huset. Nu tar vi över hela placet. Okej, boys, nu kör vi. Maraca edition. Yeah. Ett, två, tre, fyra.
Då är vi framme. 11,5 timme senare. Vi brukar ju vanligtvis filma våra vloggar på en dag, men vi tänker att nej, det kanske inte är så jävla kul att sitta och se någon åka i en bil hela dagen. Så ni får sova över hos oss. Woo! Sleepover! Så nu blir det pyjamasparty, fast jag har ju glömt min pyjamas. Ja, då skiter vi där. Ingen pyjamasparty. Vi tar en house tour utav, vad säger man, lägenheten, skitstuga. Alltså, jag vet inte. Är det en lägenhet eller är det en stuga? Vi tar reda på det. Här är då dörren när man går in. Den är inte så jävla kul att kolla på, så den skiter vi. Så här ser det ut när man kommer in. Och här luktar det gammalt omklädningsrum. Beskriv doften på 3 sekunder. Jag är täppt i näsan, så jag känner faktiskt inte. Här inne sitter Jerry och skiter, men det skiter vi. Va? Där fick du till det. Ja, det släpp inte ut den här goda doften. Nej, det luktar skit här inne. Vi får inne. Se vad det är här inne sen. Nu får du leva med min doft där inne. Var det där på riktigt? Nej. Det var väl inte på riktigt? Nej, det tror jag inte. Här har vi ett vardagsrum. Vårt rum. Och här är Jerry och hans tjejs rum. Och det fick bli våningssäng här. Mm. Och här är deras snowboard som vi ska sälja. Hur fan har de satt fast deras? Det här är inte deras snowboard, va? Nej. Det tillhör sängen, eller hur? Ja. Jag tänkte fan. Alltså, jag trodde att det var anpassat. Jag är helt dum i huvudet va. Här har vi en till toalett så att vi slipper lukta på Jerres skit. Ett mysigt kök så att Jocke kan laga mat eller salla. Daniel och hans tjejs rum. För mig i garderoben. Åh nej, måste de ha dig där? Det gör det skitont. Och ett extra rum ifall någon annan vill sova här. Operationsbord. Oj, du visste faktiskt inte. Nej, så nu är det bara att sätta igång. Är du säker? Blindtarmen. Ta han bara. Jag tog den slöaste kniven. Ja, ta han bara. Gör ingen grej av en, ta han bara. Ja, tack så mycket. Då sticker jag hem. Lite arbetskläder inför spelningen imorgon. Lite hoodies, annat smått och gott. Men ja, lägga sig tidigt. Imorgon är det spelning och sen har jag någon signering i backen. Och sen ska jag besöka Riks FM-studion här uppe tror jag. Så det blir en rolig dag. Ja, de andra är och handlar lite frukost imorgon tror jag va? Stämmer? Yes. Yes. Nu är jag äntligen klar på toaletten och jag Daniel... måste bara komma ner så vi kan lika långa liksom jag är så. Vad snackar du om? Vad är det med dig? Ska vi kolla på det här? Vad är det här? Jag vill bara bli lika lång som Jerry. Han är så jävla lång, det går inte att filma, fan. Tycker du att du är lika lång som han nu? Nej, men jag tänkte gå ner så här eller något. Hänga på hans rygg typ. Vi tänkte i alla fall, nu har Daniel handlat massa, så vi tänkte käka någon liten kvällsmat och sen så går vi och lägger oss, så får vi ses imorgon helt enkelt va? Så hoppa iväg! Nej, Daniel! Jerry! Jerry! Ah! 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 Och folk säger att jag är konstig. Mm? Sleepy time! Yay! Även om jag har sovit halva dagen. Hela dagen. Hela dagen ska det ändå bli så himla skönt att bara lägga sig och sova nu i en säng som inte är sängen där hemma. Med åksjuketäcke och jag spränghuvudvärk. Jag börjar se ett samband här att det... Men lägg av, du gillar det egentligen. Jag kommer forska i om det här utvecklar någon slags huvudvärk hos mig. Lägg av. Men nu ska vi sova som sagt var så syns vi imorgon. Ska dra till skidbacken, spelning, signering, massa roligt så... Vi släcker det och säger godnatt. Godnatt på er, syns imorgon. God morgon från fjällen och Åre. Som vanligt när vi ska iväg någonstans så är vi nästan alltid försenade. Och Jonna fick för sig att göra fläten nu 2 minuter innan vi ska åka på signeringen. Jättesmart Jonna. Sådär ja, nu kanske du ska skynda dig också. Men det kanske var fint också. Ja. Ja, då var det ju värt det. Nej. We'll be right back.
Jocke fick lyxen att åka skoter, vi andra fick gå. Vi fattar inte att gå så är det, ni vet, pulserande till snö eller puls. Jag vet inte vad det heter, men ni vet när man bara sjunker ner i snön och bara kommer ingenstans. Alltså, det var jobbigt. Alltså ha revansch nu, så nu kör de igen. Hopp, hopp, hej Jocke! Jocke, vi kör den här, kommer den här. Woho! Fan! Heter man Joakim Lundell får man åka liksom skoter. Heter man Jonna Lundell, ja men då får man fan gå alltså. Tjena allihopa, hoppas ni mår riktigt bra. Ny dag, nya möjligheter som man brukar säga. Åre, alltså det är riktigt, riktigt fint här. Wow, wow. Nu ska Jocke vara med i radion, så vi går upp och kollar hur det ser ut där uppe. Hur går det Jocke? Ja, jag ska väl ta över någon tävlandes roll här som vi inte har fått tag i. En frågesport, så vi får se hur det går. Alex, nu är det dags för mig att åka ner till Göteborg. Du vet, det är ganska jobbigt att vara eftertraktad. De rycker och drar den överallt, men jag är redo. Jag trodde aldrig jag skulle säga det här, Jos. Men fan, jag kommer nog sakna det alltså. Liksom, vad hör man här liksom? Den hårda och iskalle visar sig vara varm och god. Vad fin du är, jag kommer ju givetvis sakna dig också. Men jag är faktiskt tillbaka på måndag redan. För att vi ska rocka fett på måndag, tror du. Nice. Jag sticker nu, du. Gör det, ha det bra. Hej, hej. Vann du? Ja, det är klart jag gjorde. Ja, vad bra. High five. Det är klart jag var. Ja. Då var vi inne i klubben som Jocke Arhult ska spela i ikväll. Och just nu är det dags för soundcheck. Var soundchecket klart och jag har typ aldrig varit hungrigare än vad jag är nu, så att jag hoppas att vi kommer åka och leta lite efter något gott ställe. Jag är trött på liksom att äta så här, ja men ni vet, en sliskig hamburgare eller något sånt. Jag vill ha riktig mat nu. Ja, jag tror att det bara är jag som är hungrig eller någonting, för jag sitter helt ensam i bilen och de andra rör sig inte fläcken typ. De står ändå där borta liksom. Prata kan man faktiskt göra i en bil. Det behöver man inte stå och göra där. Och sen går man 10 meter. Och sen ska man stanna och prata igen. Och sen går man 10 meter. Och så ska man prata igen. Alltså jag vill bara äta. Chop chop in i bilen. Chop chop, kom igen. Det blir kul för jag vet inte om vi kommer få plats. För det är typ 20 personer. Så att det är... Sen var det ju den här vanliga oturen vi har då, så att alla restauranger öppnar om typ några timmar och vi är ju hungriga nu. Så vi kommer få äta mackor här hemma så länge. Vadå otur? Kolla på det här i kylen, kolla på det här. Vadå otur? Vem behöver restauranger när man har det här? Sådär, hela dagen räddad. Dagens lunch.
Det är ju tur att jag faktiskt gillar de här mackorna, annars hade det ju varit ännu värre. Ja, men det funkar ett tag till i alla fall. Du är skrämmande lik en get med de där flätorna. Tack så mycket, jag kände mig faktiskt jättefin idag som bara sögde ut allting från mig. Men jag skojade ju! Mm, tack. Och det var inte lik en get. Ja, men nu, ja, men det var väl lite såhär jag hade. Mäh! Åh, det kliar! Problem, no problem? Problem, no problem, my friend. Ska du gå och råna macken, eller? Jag ska åka skidor. Ska du åka skidor? Ja. Jag går in och vilar lite inför spelningen. Ja det, vi ses sen då. Nej, men vad är det här? Är den tunga? Få se. Vart är munnen då? Där. Där. Är det du här under? Få se. Tjena! Tja! Hej! Problem, no problem, my friend. See you later, alligator. Slå inte ihjäl dig nu. Jag ska inte göra det. Hej då, boys! Hejdå. Kom ihåg, Malacca och Jerry, ifall vi inte skulle överleva det här. Alltså, det, vi åker bara längre och längre upp. Oh shit! Kom igen! Nu har jag bytt om och nu är jag tillbaka. Jag och Jerry åkte ju backen. Och alltså fy fan, alltså, ni fattar inte vad som hänt. Jag åkte i full fart och jag kunde inte stanna och jag ramlade och grejer. Jag önskar bara jag hade en GoPro på mig själv. Men Jerry hade i alla fall en GoPro på sig. Och där kan man se när jag bara försvinner ur bild hur snabbt detta går. Ni måste kolla. Tryck iväg med den foten som är längst fram. Nej, nej, Jan! Zigzacka! Malacca! Daniel! Japp, då är alla färdigfixade nu, förutom Jocke som fortfarande ligger och sover. Det är dags att dra till nattklubben och äta nu. Och vi skulle helst dragit för, ja, men ungefär 5 minuter sedan. Men ja, dags att väcka Jocke. Och varför sover du ens med solglasögon? För såna dumma jävlar som du, ifall ni kommer in och tänder så ska jag inte märka det. Hörru, alltså vi måste gå nu, nu, nu. Ni är på väg. Mm, du är taggad inför spelningen, säger jag. Mm. Yay! Vad hade du helst velat äta om du hade fått välja? Halsterad mört. Jag tror inte det blir det. Det känns som en jävla lastbil jag kört på mig. Oj då. Upp, upp, upp! Ja, först får du trycka till ryggen på mig. Det går ju inte. Du måste ju blåsa ut samtidigt. Mm. Det här kan ju inte du! Låt någon annan göra det här! Ja, det är bra! Nej, gå andas bort! Andas ut, andas ut! Nej, sluta för fan! Kommer få ondare än vad jag hade innan! Det här är inte för att jag litar på dig, Daniel, utan för att jag litar på dig mer än Jonna. Enbart där. Okay, men vad är det här? Ska du fånga mig eller? Framåt eller? Ja. Andas ut ska du göra, du ska inte spänna dig. Det hjälpte ingenting. Andas ut. Jag knäckte min egen. Men vad är det här? Kan någon hjälpa mig? Jag är fan ondare nu än innan, alltså. Det blir tid hos kiropraktor när jag kommer hem istället. Hon och jag har en bra relation i alla fall. Men det gick väldigt fort. Jag hade velat höra mer. Vet du vad som mer går fort? Nej. Den. Okej. Och den. Nej, men i alla fall. Nej, men tack för att du tyckte det gick bra. Nu ska vi avsluta världens förmodligen kortaste fjällenresa. Vet du vad jag har räknat ut? Nej. Att vi kommer att ha suttit längre i bilen än vad vi var här uppe. Ja, ja, gud. Folk brukar åka till fjällen typ en vecka. Vi var typ 23...
Nu börjar det lukta. Nu säger vi hej då. Glöm inte att tumma upp bilden. Nu ska vi packa ut i bilen och dra. Hej då! Hej då! Vi ses i nästa vlogg. Love you! Mwah!